Okej, hej och välkomna till dagens akademiska kvart. Jag heter Ulrika Varanpere och jag är doktorand i statskunskap vid Malmö högskola. Och idag har jag blivit inbjuden för att prata lite grann om min forskning, eller snarare ett tema inom min forskning, eller ett tema som berör min forskning. Jag håller på med markfrågor i Kenya, och eftersom att jag är statsvetare så är det de politiska aspekterna utav mark som är mitt fokus. Dagens prat har titeln Etnicitet som politisk strategi i Kenya. Och anledningen till att jag har valt att prata om det här är att jag tycker mig se en tendens till att när man pratar om konflikter, framförallt i Afrika söder om Sahara, så blir kategorin etnicitet någon slags märklig förklaring utan att egentligen förklara någonting. Så det här är temat idag. Jag börjar någon annanstans än i Kenya, i södra Sudan. Det pågår ett inbördeskrig där. Är det någon som vill ge sig på en förklaring till varför? Helst inte. Nej. En vanlig förklaring som brukar framhållas är att det här handlar om motsättningar mellan Dinka och Nuer. Och det kanske finns, eller jag tror att det finns ett korn utav sanning i det här, men jag tycker att det är en dålig förklaring, för att egentligen så förklarar det ingenting. Om vi hoppar över till Kenya, där vi kommer befinna oss ett tag. Vi kommer komma tillbaka till det här med Dinka och Nuer mot slutet, hade jag tänkt. Så kommer den här kvarten specifikt att handla om, det har jag redan varit inne på, varför etnicitet är en dålig förklaring, men också varför etnicitet är en riskabel förklaring. Så, den 15 juni i år så rullade två minibussar in i en liten ort på kusten i Kenya som heter Empeketoni. Ur de här bussarna så klev ett stort antal tungt beväpnade män som började skjuta vilt omkring sig. Så beskrevs det. Det visade sig sen att de inte hade skjutit vilt omkring sig, inte urskillningslöst. De hade separerat ut kvinnor och barn som inte hade blivit dödade. Det finns motstridiga uppgifter ifrån vittnena. En del säger att de här personerna pratade swahili, som är lingua franca i Kenya och det största lokala språket på kusten. Andra vittnen säger att de pratade somaliska. Och en del vittnen säger att innan de dödade folk så frågade de huruvida de här människorna var muslimer eller inte. Andra säger att de frågade huruvida människor ägde mark eller inte. I vilket fall, konsekvenserna var tragiska. 48 personer dödades. Två dagar senare så gör Kenias president följande uttalande. Och jag översätter lite, inte så expertmässigt kanske. Men attacken i Lamu var väl planerad och politiskt motiverad. Det var ett fall av etniskt våld mot en kenyansk grupp med syfte att välja ut och att flytta på människor för med politiska anledningar. Det här var därför inte en terrorattack utav Al-Shabaab. Och det här uttalandet kom då trots att Al-Shabaab hade tagit på sig ansvaret för den här attacken och trots att den spontana analysen utav det var att det var den sista i en rad terrorattacker mot Kenya. Och det här uttalandet kom också väldigt snabbt, för som ni märkte så var ju vittnesuppgifterna gick isär, så det var svårt att veta förmodligen exakt vad som hade hänt bara två dagar efter.
Det här uttalandet, eller det Kenyatta egentligen säger här, det är att det här var inte terror, utan det här beror på interna nationella motsättningar i Kenya. Det här var ett exempel på våld mellan olika etniska grupper. Det var en grupp i Kenya som attackerades, och de attackerades utav politiska skäl, underförstått utav en annan etnisk grupp, politiskt ledd. Jag ska gå tillbaka lite grann. För att förstå vad som händer här så tror jag att det är viktigt att man funderar lite på etnicitetens historia i Kenya, också, som också är den politiska historien. Kenya koloniserades någonstans under åren tidigt 1900-tal. Första decennierna där så upprättade man en brittisk koloni. Och det här började bli väldigt länge sedan. Så hur det såg ut innan och exakt hur samhällena var organiserade är ju svårt att veta säkert. Framförallt för att det finns få skriftliga källor som berättar om detta. Men den mesta forskningen tyder på att även om det fanns olika grupper, det finns idag fortfarande i Kenya 69 olika språk, så var de här grupperna ganska löst organiserade, och det var väldigt vanligt att människor rörde sig mellan grupperna. Och när det gällde mark så var det väldigt vanligt att man fick tillgång till mark, inte på grundval av vem man var eller vilket språk man pratade nödvändigtvis, utan på grundval av förhandlingar med sociala grupper som kontrollerade marken. Det är en förenkling, men ungefär så. Under kolonialtiden så blev dock mark tydligare kopplad till etnicitet. För britterna så var etnicitet en väldigt behändig kategorisering utav människor när man skulle etablera det som kallades för indirekt styre. Och då blev det ett självklart krav på att få rätt till mark i ett visst område var att man kunde visa att man tillhörde en etnisk grupp. Vid självständigheten 1963, då hade redan under några år politiska rörelser börjat växa fram. Men de här politiska rörelserna kom också att bli organiserade kring etnicitet som kategori. Kommer tillbaka till det strax. Och den här politiseringen av etniciteten, den kom att eskalera när man återinförde ett flerpartisystem på 90-talet. Då blev det ännu tydligare än tidigare att väljare mobiliserades på basis av inte politiskt program eller liknande, utan på basis av etnicitet i första hand. Och som sagt, det här är en förenklad beskrivning. Så har jag försökt beskriva detta då, politiseringen utav etnicitet med hjälp av någon slags tabell. Och det man ser här, dels så är det ju ingen helt enkel bild. Alltså från början så, den första presidenten, Kenyatta, han företrädde ett parti som hette KANU. Och han kom från Kenias största etniska grupp, Kikuyu. Och han kom också att mobilisera många Kikuyu, både till prominenta positioner och som personer ute i landet som stödde honom. Den huvudsakliga oppositionen fanns inom KADU, som leddes av Oginga Odinga, som tillhörde gruppen Luo. Men både oppositionen och makten har sett lite annorlunda ut. Till exempel när flerpartisystemet introducerades 92, då leddes KANU under Moi, som tillhörde gruppen Kalenjin. Och gruppen Kalenjin i sin tur var ingen traditionell stam, utan det var en stam som hade skapats av politiska skäl eller börjat konsolideras någon gång på 40- eller 50-talet. Just för att, eller så menar forskare idag, för att skapa någon slags politisk bas som en motvikt till Kenyatta.
Moi var vicepresident under Kenyatta, men han kände ändå ett behov av att etablera en maktbas som skilde sig ifrån Kenyattas. Våldsamheter i samband med val inträffade för första gången under det här, alltså introduktionen av flerpartisystemet. Och det som hände 1992 och 97, det skiljer sig lite ifrån det som hände 2007, som många här kanske har hört talas om, som var det grövsta och mest utbredda våldet. Jag hoppar direkt till vad som hände 2007, för det är viktigt för min poäng som jag ska göra så småningom. Då var det så att den sittande presidentens parti, PNU, mobiliserade stöd bland framförallt Kikuyu och relaterade grupper. Medan oppositionen, som leddes av Raila Odinga, Oginga Odingas son för övrigt, framförallt mobiliserade stöd bland Luo. Men också bland Kalenjin, alltså den här gruppen som Moi tillhörde på sin tid. Och när valresultatet annonserades så var det väldigt förvånande, därför att det gick på tvärs mot vad vallokalsundersökningar bara timmarna innan hade indikerat. Undersökningarna hade visat att Kibaki skulle förlora valet. Resultatet visade att han vann. Och det här gjorde att det utbröt ganska allvarligt våld på en massa platser i Kenya. Och det här var då ett våld där oppositionen attackerade det vinnande lägret, men där det också blev en hel del hämnd- och försvarsattacker. Det här ledde till att omkring 1100 människor dödades, 650 000 människor i ett land med ungefär 30 miljoner invånare tvingades lämna hus och hem. Det här fick också internationella konsekvenser, därför att internationella brottmålsdomstolen i Haag beslutade sig för att utreda det här våldet. Och det de gjorde var att ställa fyra ganska prominenta kenyaner till svars. Och bland de här fyra kenyanerna så fanns Uhuru Kenyatta, men också William Ruto. Uhuru Kenyatta och William Ruto hade varit på olika sidor i valet 2007. Ruto i ODMs läger och Kenyatta i PNU. Men inför valet 2014, medans rättegångarna mot dem pågick i Haag, så formade de här två personerna en slags ohelig allians. TNA, The National Alliance. Och de vann valet 2014. Och det som hände då under hela den här processen inför valet och processen med ICC, det var att Raila Odinga och ODM kom att framstå som den huvudsakliga kvarvarande oppositionen. Raila Odinga och Luo. Och om vi ska återvända till kusten och till det som hände i Mpeketoni, så är parallellerna till det här egentligen ganska svaga, därför att på kusten så är det en väldigt speciell logik. Och här får man gå tillbaka till enpartitiden. För det Kenyatta gjorde då, det var att han skapade vissa settlement schemes och flyttade framförallt sin egen grupp, Kikuyu, till kusten. Och det där har skapat motsättningar, därför att de här Kikuyu flyttades till mark där äganderätterna var ganska oklara. Och det är ett problem som är generellt för kusten i stort. Så alltså, under enpartitiden så såddes det någon slags motsättningar mellan folk som bodde på kusten i allmänhet och Kikuyu från utsidan. Och det Kenyatta hintar mot när han säger det här, att det var one community i Kenya, i Mpeketoni, som attackerades, det är att det var Kikuyu som attackerades.
alltså hans egna. Och, när han, och det är här som det blir ett konstigt logiskt hopp. För det han menar när han säger att det här var politiskt motiverat, det är alltså att de här attackerna skulle ha varit dirigerade utav Raila Odinga från ODM. Fast att Raila Odinga och hans Luo-bas finns i en helt annan del utav landet. Men det här är ändå det sätt på vilket Kenyatta har velat framställa detta, och det har lett till en ganska livlig diskussion i kenyansk media kring huruvida oppositionen låg bakom attackerna i Mpeketoni eller inte. Så, Kenyattas motiv till en etnisk förklaring utav de här attackerna då. Det handlar ju dels om att försvaga den politiska oppositionen och stärka sin egen ställning. Även om Kenyatta vann valet med ganska god marginal, så är Kenya idag ett politiskt väldigt kluvet land där det är stor skillnad mellan de politiska lägren. Och den här typen av utspel, alltså att försöka svartmåla oppositionen, har blivit eller har varit väldigt vanliga sedan valet 2014. Så det är en del av det hela. Den andra delen hänger ihop med det här med ICC och rättegångarna mot Kenyatta. Som vi alla kan förstå så har det medför vissa problem att vara president i ett land och samtidigt vara med i en internationell rättegång där man är åtalad för brott mot mänskligheten. Vilket var Kenyattas fall. Och det ställer ju också en massa frågor kring legitimiteten för ICC eller brottmålsdomstolen i Haag och huruvida man ska respektera nationell suveränitet, demokratiska val eller om man ska gå om man ska överskrida den nationella suveräniteten och sätta dit personer som utför brott mot mänskligheten fast att de är demokratiskt valda i ett land. I alla fall så har det här ICC tillsammans med det faktum att Kenya har varit inblandad i ett krig mot Al-Shabaab i Somalia sedan 2011 tror jag. Det här har skapat en ganska delikat internationell situation och en spänning mellan Kenyatta och västvärlden och västvärldens ledare. Och sett ur det perspektivet så kan det här uttalandet där Kenyatta säger bestämt det här är inte Al-Shabaab, det här är någonting annat. Det kan också förstås som en markering emot väst. För en av konsekvenserna av de tidigare terrorattentaten som Al-Shabaab har utsatt Kenya för, till exempel en väldigt omskriven attack mot Westgate, en galleria i Nairobi förra hösten. En av konsekvenserna har ju varit att turismen i Kenya har gått ner dramatiskt. Och turismen är en väldigt viktig inkomstkälla för Kenya nationellt. Så genom att säga det här så markerar Kenyatta mot väst. Han säger det här är inte terrorism, alltså det behövs inte extraordinära åtgärder. Vi behöver inte eran hjälp. Det här är en nationell angelägenhet, vi kan klara det själva och ni behöver inte utfärda travel bans mot turism, för det här var någon slags engångshändelse som vi kommer att lösa på lokal nivå. Och framförallt så kommer inte det här, om det händer igen, kommer inte rikta sig mot västerlänningar, vilket ju har varit lite svårare att säga när det gäller Al-Shabaab som ju är en antivästlig organisation i mångt och mycket. Ja. Avslutningsvis då. Det pågår ett inbördeskrig mellan Dinka och Nuer i södra Sudan. Ja, det stämmer. Men, och jag är ingen expert på södra Sudan. Jag tror att jag skulle kunna hålla en icke-akademisk kvart där jag kan prata om vad jag tror om förklaringarna till detta. Men det jag kan säga är att verkligheten är mycket mer komplex än detta. Och det där är möjligen ett konstaterande utav sakernas tillstånd. Det är ingen förklaring. Så. Tack för mig.